Nej, men inte sen den datorn nu. Du får ändå inte ha kameran. Kan jag få nappen? Jag får nappen. Man får vara försiktig med den. Nu fastnar du med den. Är du klar, färdigjobbad? Yes, nu stänger vi ner så. Nu stänger vi ner den här skiten. Akta fingrarna. Akta fingrarna. Så. Hejdå. Du vill säga hej och välkomna till en ny vlogg. Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag ser ut som en dåre. Jag har ännu en gång försökt mig på såna här lockar med badrocksband. Förr när jag hade längre hår så gick det jättebra. Och jag hade också tunnare hår. Eller jag liksom inte så... Nu har det liksom vuxit jämnlångt. Och jag har ingen batteri nu, inser jag. Åh, vad tråkigt. Men i alla fall så har det inte gått på några dagar. Men jag får se hur det går idag. Jag har legat med hela natten. Och sovit. Med ett badrocksband i huvudet. Kanske sista gången ner i källaren med mig. Skönt för er små stackare. Åh, min pissgula tvättstuga med. Kommer ni sakna den? Jag tror det. Nej, men idag tänkte vi åka till ett Traryds djurpark. Ska vi åka till djurparken? Kolla på grisarna. Och egentligen var tanken att vi skulle fika där. Men alltså, det är ju inte så kul väder att fika ute i. Så vi får helt enkelt se hur det blir. Men vi ska i alla fall åka dit och kolla lite på djuren. Och underhålla min lilla Donna. Hej, ska du hjälpa mig att tvätta? Kan du ta den tvätten och lägga den i tvätt? Rummet. Nej. Jag tror jag gör något annat. Ja. Då får jag göra det själv. Alltså jag fattar inte. Varför kommer all vår tvätt ifrån? Tycker ändå att jag jobbar på bra. Är mamma? Nej, hon har hittat kameran. Nej. Du får gå till pappa. Ja, den. Jag tror att jag eventuellt har förbrukat min kamera. Nu kommer vi till the moment of truth. Se ifall det här blir något av det. To just get tired chasing fame and being pretty all the time doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time. Alltså, ändå inte så illa. Topparna blev inte jättehäftiga då. Men annars kan jag leva med den här. Och inte göra någonting liksom. Jag har sett upp det i en boll. Ja. Nu måste verkligen gå till försörjning. Kom nu din skitunge. Så. Är du redo för djurparken, Miley? Hitta på grisarna. Vadå? Alltså det här var jävligt. Ja. Det är mycket omslag. Du får ta med ett paraply. Åh, hej. Varför gör du så då? Kolla! Du är Sveriges lataste unge. Kan du stå upp nu? Åh! Nej! Jackan åt oss! Mamma, puss! Puss! Undrar hur länge dessa lockarna kommer hålla i ösregnet. En kvart typ. Jag har varit av på plock och köpt picknickfika. Jag köpte bara en ostfralla. Ost och skinka till mig. Ja, det var ju. Jag köpte mörk till dig. Var det rätt? Kaffe och pucko.
ta den andra avfarten i rondellen till Trollhättsallén. Ja. Vad är detta för något? Nej men oj. Den ville inte vara ute i regnet i alla fall. Hej bocken. Hej. Hoppsan så. Upp igen. Upp igen. Åh, du är så förstelnad. Miley, vad säger den? Vad säger den? Bä. Bä. Bä, ja. Bä. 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 Nu ska vi fika. Vi överlevde regnet. Jag glömde att berätta att jag har tandställning och att det är därför jag läspar. Men ja, nu vet ni det. Jag skaffade tandställning i typ november. Och ni kanske märkte, eller jag märkte i alla fall på julvloggen att jag ser jätteroligt ut. Men jag har bara på här nere. Och kommer inte visa den. Vad säger du där bak? Det gick bra på djurparken, det var lite djur. De flesta gömde sig på grund av regnet. Men lite var det fram i alla fall. Någon gris och någon get och någon bock. Get och bock är väl... Vad är det? Typ hona och hane. Ja, vi ska i alla fall hälsa på våra vänner som bor här ute. Typ. Jag måste ju filma deras fina, fina hus som de har byggt själva. Det är så sjukt. Så otroligt vackert. Alltså det är helt sjukt. Så vi tänkte helt enkelt gå in här och fika lite när vi ändå var nära. Så otroligt skönt att få sig sin blöta jacka. Det blir lite varm i rumpan. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what. Klockan är ganska sent. 10:06. Nej, men inte så sent. Nu kommer Anton hem. Hej. Har det gått bra? Oh. Pappas flicka det där. Det jag skulle säga innan var att jag har rensat hela dagen. Eller inte hela dagen. Förutom när vi var hos djuren och Annie och Max. Men det är också därför det ser ut så här på vår bänk. Det är total kaos. Också packat ihop kläderna. Miley's kusin Vera var här. Och busade lite med henne. Så jag fick ju jättemycket gjort. Packat ner liksom hela skafferiet. Och medicinskåp och ja, lite sånt. Även fått ner mina egna kläder i en väska. Delar av det i alla fall. Lite har jag faktiskt redan kört bort. Tänkte också packa ner Miley's kläder idag. Innan hon går och lägger sig där inne. Och så kanske jag kan köra dit imorgon. För att då är inte målarna där. Annars har ju målarna börjat täcka allting. Eller allt är täckt. Och så har de grundmålat taket. Och sen ska de spraya det vitt 2 gånger. Längtar så efter att få se det färdigt. Jag ska laga lite enkel kvällsmat. Maj åt. Vill du vara här uppe? Du ser inte klok ut i håret. Oj. Ja, det är kul. Men det är väl bra att jag fått gjort saker. Man kan se det på olika sätt. Nu ska jag laga middag. Det blir så enkelt som en färdig potatisgratäng. Och så häller jag i strimlad skinka. Och gör någon sås. Och sallad. Gott. Varför har du börjat ta mig i håret? God morgon. Det är tisdag. Och klockan är 9:50. Och jag sitter och betalar fakturor. Jag öppnade min mail för första gången på hela julledigheten idag. Välkommen tillbaka till verkligheten, kände jag när jag öppnade den. Vera kommer hit idag igen och leker lite med Miley. Ja, var det kul? Och jag ska försöka få lite gjort här. Börja jobba lite och sen ska jag packa ut i bilen, tänkte jag, när Vera är här.
för då har hon liksom full koll och kontroll på Miley. Och då packar jag ut lite grejer i bilen och sen vid lunch ska jag faktiskt köra bort Miley till Linda. Så ska hon ha henne lite i eftermiddag. Och då kan jag passa på att köra och vända med grejer. Det tar aldrig slut. Det är helt sjukt. Men vi, efter idag då så hoppas ju jag att vi har kört alla lösa grejer. För nu har jag packat ihop kläder. Jag har packat ihop vissa delar av köket förutom allt annat som ni ser. Jag har inte packat ihop någonting av köket. Vem försöker jag lura? Okej, jag har köket kvar efter idag. Men hela källaren och hela ovanvåningen förutom köket ska vara bortplockat idag. Tänker jag. Ja, men nu så ska jag passa på att få lite räkningar betalda innan Vera kommer. Kom hon äntligen! Jag är på väg till BK och köpa lunch till mig, Linda, Lisette och Anton. Jag ska då lista ut vad alla ska ha utan att ens veta vad de vill ha. Men hur ser vi på det? Hej, jag vill ha en Big Bacon King. Ursäkta, vad sa du? En Bacon King med sallad. Ja, för då har vi nytt, tack. Ja, tack. Cola Zero. Vad beställde jag? Jag vet inte vad jag beställde. Vi håller på att ribba, vi. Ändå skönt att jag säger att jag också hjälper till. Jag gör ingenting. Jag flyttar grejer, Anton ribbar. Här är total kaos precis överallt i det här lilla hemmet. Men det ska nog bli bra snart. Oh my god. Och saker. Det här var ju dömt till misslyckas. Jag sitter i perrongenbilen. Som vi kallar den. Perrongens liksom så, inte lastbil men skåpbil. Och nu har jag lastat den medan Vera var här och passade Miley. Miley är hos Linda och Anton är i huset och sätter upp panel i sovrummet. Och jag ska köra dit och lasta av alla grejer. Häng med. Ja, det där gick ju inte riktigt som jag tänkt mig. Alltså, bilen stannade alltså mitt i rondellen. Nej, men jag skulle koppla. Och kopplingen bara puff, åker rakt ner i mattan. Och den liksom, den bara lossnar liksom. Det är typ som en fjärde som lossnar. Och jag kan inte lägga in någon växel. Och där står jag mitt i en rondell. Och alla bilarna bara samlas bakom mig. Alltså jag fick sån panik. Och jag då ringer ju Anton som att han ska kunna rädda mig liksom. Och det gjorde han ju dock också. För han kom och så puttade vi bak bilen i en parkeringsficka. Som tur var så var den ledig parkeringsficka precis bakom typ. Här står min bil. Eller perrongens bil rättare sagt. Här står den. Och jag står här i den här rondellen. Fatta paniken jag fick eller? Nu ska vi åka till verkstaden typ. Kommer vi liksom inte få den fixad. Den kommer ju behöva bli boxerad på något sätt. Och alla våra grejer ligger liksom i den bilen. Vad kul. Hej Miley. Jag fick en inflyttningsprocent av mamma. Jag var där och lämnade Miley precis. En till inflyttningsprocent. Hallå? Hej. Hur går det? Wow! Ett rum färdigt. Bara ett helt hus kvar. Vitt tak. Woho! Gör så mycket. Och sen kommer den här trälisten smälta in bättre för det är trägolv här under. Och sen ser ju väggfärgen jättebeige ut. Men den är inte så beige. Eller alltså den är ju så beige men... Ja, det ska ju målas om väggfärgen i samma färg men... Ja. Där har ju hängt grejer som har skav på väggen. Så därför tänkte vi att vi skulle måla om dem också. Och fönstren är också färdiga. Men det är fortfarande plast på allting då. Den här kommer ju störa ihjäl mig i den här trappan men ja. Nu är det som det. De har också målat in de här dörrarna. En där och en där. Vi är lite irriterade för vi glömde ta väck det här beslaget som har gått sönder. Det hade ju varit väldigt bra om vi hade fått bort det som hade sprayat bakom. Då hade vi kunnat sätta fast ett annat beslag. Men nu så vet jag inte vad som händer. Men det får vi ta då. Ja, här är Miley's rum. Och här har vi då plastat in den här härligheten. Mitt lilla konstverk. Titta, det är som en röd matta fast brun. Alltså min humor. Den är så tråkig. Att listerna kommer inte liksom vara så utmärkande eftersom att det är... trägolv liksom. Mm.
Jag ser helt död ut. Jag är helt död också. Alltså den här flytten tar kål på mig. Och mitt äktenskap med min man. Mitt förhållande är det väl bara för vi är bara sambos. Men alltså jag dör. Miley är hos sin mormor som kom hem från Spanien i natt. Jag ska köra dit nu. Anton är kvar här. Och jag vet faktiskt inte vad han gör. Men jag ska i alla fall bort till Miley. Och ikväll ska vi äta kinamat. Kinamat. Det känns som en grej man bara säger här. Kinamat. Jag har inget rättigt att säga. Vi har varit på Ikea idag. Det kanske jag sa innan också. Jag är döds trött. Jag kan inte ens prata, stamma och hålla på. Det är torsdag och vi... Va? Vad ska du säga? Mina flyttkartonger. Vi har sovit över hemma hos mamma och pappa i natt. Vi var här åt igår. Och vi sov över. Så det var faktiskt jättemysigt. Nu är det torsdag då, så målarna ska förmodligen bli klara idag. Vilket är helt sjukt. För de har målat både tak och väggar på 3 dagar. Kom hon med flyttkartongerna. Så idag ska vi packa ner köket. Jag och Miley ska vara hemma. Och Anton ska vara där och sätta upp kontakter. Eller vad han skulle göra. Lunch för legender. Korv med bröd. Är det gott? Detta är ansiktet av en ångestladdad person. Varför har du ingen flyttångest överhuvudtaget? Känner du liksom inte att du kommer sakna det? Eller så att du liksom... Du känner ingenting liksom. Macka med ketchup? Korvbröd. Men jag fattar inte varför du låg vaken. Eller vad? Nej. Var det något du tänkte på? Eller var det... Var det jobbigt ja, säng nej, eller? Nej, jag låg ju och tänkte med, men det brukar inte vara så... Vad tänkte du på? Flytten? Ja, allt som ska göras så tydligt. Jag fattar inte varför vi stressar så mycket heller. Men det är ju det man vill komma in för. Det är ju, vi har ju egentligen inte dödsbrottom. Den. Det var väl typ målade in den. Ja. Och det är fint, Miley. Hej. Äntligen lördag och äntligen är det flyttdags. Så himla härligt. Igår var vi här hela dagen och fixade med lite så här gardinskenor. Jag packade upp kaffebryggare. Vi packade upp hela köket igår. Linda var här och hjälpte mig. Och idag så ska vi flytta alla stora möbler helt enkelt. Och det ska bli jättekul. Jag har haft liksom dunderångest i typ 3 dagar för att jag inte vill lämna vårt andra hus nu. Jättelustigt när man har typ längtat efter det i 3 år. Men i alla fall så är det ändå så att det är ett hem. Miley verkar också trivas här, vilket är jätteskönt. Hon går runt och typ skrattar åt allting. Hon skrattar typ åt elementen i golvet. Så tanken idag är helt enkelt att jag ska vara här och jag tror att Linda också kommer hit. Och Miley får vara här hos oss. Och vi ska typ packa upp lådor, vi har ju hur mycket som helst att göra. Det känns som det aldrig kommer ta slut. Men i alla fall så ska vi vara här och sen är Anton, Antons pappa, Antons bror och Tobbe. Och flytta.
Så de kör fram och tillbaka och bär möbler i liksom en stor lastbil. Jag hoppas att det kommer gå fort. Jag är i Antons Antons urtvättade, urrensade gamla tröja. Ska du också vara med? Ja! Kolla vem som är här! Jag har inget smink, en urtvättad gammal tröja. Let's go! Flytta! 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 Oh.